Hörrni, det här veda som jag har hållit på med, det har inte gått så jäkla bra, så att jag lägger ner det där för den här gången. Det blir en till veda månad i april. Vlog every day in April. Får se om det går bättre då och försöka köra det där. Nu har det faktiskt gått sen här 12, 13 och 14. Och idag är det 15. Då. Tre dagar utan att jag har gjort någon. Och så blev det en dag i förra veckan som inte heller blev någon gjord. Jag tror jag hoppar det där och så kör jag tillbaka på de gamla vloggarna som kom så här. En, två, tre gånger i veckan. Lite grann jag kände för. Den senaste helgen har varit hård. Vi var upp till Jukkasjärvi och spelade i lördags kväll. Vi åkte alltså natten mot lördag vid 1. Spelade på lördag kväll och sen åkte vi hem. Så vi var hemma ungefär 2 i natt, natten mot måndag. Riktigt trevligt ställe att spela på, men som sagt lång resa. 110 mil upp och lika långt hem. Jag har lite bilder från resan. Kan vi få se nu. Det är bara skog och väg i princip hela vägen från Gävle upp till Jukkasjärvi. Man åker ju förbi några städer, men många av dem ligger ju vägen utanför städerna, så man ser inte så mycket av Luleå och Umeå och de där städerna vi kör igenom. Skellefteå, det stannar vi till. Vi stannar till i Piteå på vägen ner. Vad fan såg man då? Ja, en mack helt enkelt. Närmaste veckan då ska jag fortsätta att jobba med de här trubadurlåtarna som jag pratade om i förra veckan. Han kommer torsdag och fredag och ska spela in, och jag hoppas jag får filma lite under tiden som vi spelar in, så ska jag lägga ut det här senare, kanske under helgen. Nästa helg då ska vi till Ludvika och spela på Selmas. På lördag ska vi till Enköping på någon privatfest och lira. Det ska bli riktigt trevligt. Jag ska försöka att fixa till lite grann med lite egna filmer i veckan också, så att det inte bara blir vloggar på den här kanalen. Hörrni, jag tackar för mig. Vi hörs lite senare.